En rektangel, den består av tre kvadrater i rad. Dess area är 192 kvadratcentimeter. Vilken omkrets har rektangeln? Så här får jag helt enkelt ta fram penna och papper. Och så sen så ritar jag en kvadrat så här. Och så sen så ritar jag en likadan kvadrat efter den. Och ni har ju rutat papper, så det här brukar gå ganska smidigt så här. Så. Den här längden, den är x. Och den där längden, den är x. Och den längden är samma som den här längden där. Och den längden är x, den längden är x och den längden är x. Och då är det så att varje sån här kvadrat har ju en area som är x gånger x, alltså x upphöjt till 2. Och så sen har jag ju tre stycken såna där. Så den totala arean, den är 3 x upphöjt till 2. Och det är ju detsamma som 192 kvadratcentimeter. Och om jag kan räkna ut hur lång det här x:et är, så kan jag också räkna ut hur lång den här sidan, alltså rektangelns sida, är. För den är ju 3x. Och den är då x, den är 3x och den är x. Så jag sätter här 3x i kvadrat lika med 192. Jag delar båda sidorna med 3. Sådär. Så får jag x upphöjt till 2 lika med 192 delat med 3. Så får jag 64. Och för att få veta vad x är, så tar jag kvadratroten ur 64. Som är lika med 8. Så varje sida här är 8. Så den är 8 och den är 8. Så vad har vi för omkrets på den här rektangeln då? Den är 8, den är 8, den är 8. Så hela den där längden, den är ju då 24. Och så skriver jag centimeter här uppe, eftersom det där är kvadratcentimeter. Den här längden här, den är ju också 8 då, eftersom det är x. Så omkretsen blir då 24. Och så sen 24 här, så 2 gånger 24 plus 2 gånger 8. Den längden är 8 och den längden är 8, för att få hela omkretsen. Att jag då har delat upp det i kvadrater här spelar ingen roll. Är det omkretsen på rektangeln, så är det de här måtten jag är ute efter. Och vad blir det här då? 2 gånger 24, det är 48 plus 2 gånger 8 som är 16. Så där. Så det här är 40, 50, det här är 64 centimeter. Så svar, omkretsen på rektangeln är 64 centimeter. Sådär.